Panamas sista start denna inledande tävlingsdag har vi nu fått se och de kommer tillbaka även imorgon. Påminner alla att tiderna som har ute i era ackrediteringar och även i de innehållsbroschyrer som vi har kunnat hämta ut är fel på vissa håll och kanter. Så att det som gäller imorgon är precis som idag. Vi startar försöken 9.30 och vi startar finalen här klockan 17.30. Men innan dess från kvart över fem så kommer vi också att hylla en av de största i svensk simidrott, Therese Alsammar, som nu har valt att avsluta sin karriär. Så var gärna med oss imorgon redan från klockan 17.15 här på Eriksdalsbadet. Och herrarna i vattnet här då, upp mot 100 meter så har Helsingborgs Kristoffer Karlsson drygat ut en rejäl ledning med nästan två kroppslängder. Han vänder först på en tid av 50-77. Två i loppet har vi i Jönköping med Filip Grimberg i spetsen på 53-15. Och trea vänder Malmö med Petter Fredriksson på 53-17. Det är Kristoffer Karlsson som vänder först vid 150 meter och det är som sagt betydligt jämnare där bakom. Men det är Malmö som ligger tvåa och Jönköping som håller tredje platsen. Första sträckan strax avverkar här och lämnar över till herre nummer två. Karlsson upp mot växling här och han gör en första sträcka på en tid av 1.44.40 innebär att vi här på öppningssträckan fick se ett nytt svenskt rekord! Och lika en tid under gällande VM-kval för Kristoffer. Stort grattis till detta, vi återkommer med hyllningarna efter loppet. Det fortsätter vidare här med Helsingborg och ESK Björk nu på andra sträckan. Vi har för mannen Johan Breda och Garcia som ligger tvåa och sen på en tredje plats här. Efter deras första 50 så ser vi att det är inget fel utan det är en delad andra plats mellan Jönköping och Malmö där Daniel Fondahl nu har kommit ner i vattnet. Västerås ställer upp med Linus Kant, vi har för Neptun Simon Sjödin. Vi ser för Jönköping lag 2 Axel Pettersson. I vattnet för Helsingborg har vi Isak Eliasson och för Linköping där simmar nu Daniel Olsson denna sträcka. Och där passerar vi 300 meter och Jesper Björns första hundring här lyder på 50.84. Två i loppet har vi Jönköping med Daniel Fondahl som simmade sin första hundring på 51.31. Tre i loppet så har vi Malmös Johan Brännur Garcia som simmade sin första hundring på 51.97. Snabbaste senaste hundringen var faktiskt ute på banan nummer två, Simon Sjödin som simmade på 50.62. Och även Neptun börjar leta sig uppåt i detta fältet. Och det går in på sista längden här för andra sträckan och det blir dags för nya herrar att hoppa i vattnet. Och lämna över till tredje sträckan och det är Helsingborg som är en fortsatt klar ledning. Jag växlar först på 3.31.94 och vi har en fin tvåhundring av Helsingborg på 1.47.54. Tvåa växlar Neptun och en simning av Sina Kodin på 1.44.54. Tre loppet så har vi Jönköping som hade en tvåhundring på 1.47.73. Och i vattnet nu då så ser vi för Helsingborg Christian Kron. Två har vi Neptuns Simon Frank och tre har vi Jönköpings Marcus Fischt. Fyra har vi Malmös Mattias Karlsson och fem i loppet har vi Helsingborgs lag 2 Simon Plato. Sexa har vi Jönköpings lag 2 Marcus Malm. Sjua har vi Västerås Gustav Dahlman och åtta har vi Anton Andersson från Linköping. Har vi simmat upp till 500 meter, det är Helsingborg och Kron nu fortsatt upp i täten. Sen är det Malmö på en andra plats där Mattias Karlsson har letat upp sitt lag. Gjorde den snabbaste hundringen här utav alla på 50.84. Och sen har vi Jönköping på en tredje plats. Och Jönköping ska vi också berätta, de ställer upp här på eftermiddagen med ett juniorlag. Och förra året stod de ett svenskt juniorrekord på den här distansen. Får vi snart veta hur de ligger till inför sista sträckan för året så växlar de efter 5, 23 och 50.
att hålla lite koll på. Men upp i toppen så fortsätter vi att fokusera mycket på Helsingborg där Christian Kron, han håller kvar täten, men Malmö de jagar närmare och närmare. Det är Karlsson som är snabbast i fältet, 26-9 på den senaste 50an. Vi har sen på tredjeplatsen Jönköping där Fjöss presterade 28-4. Men det är Christian Kron och Helsingborg som leder och 200 meter simmar han på 1.47.78. Och då kan vi berätta att vi ligger 3/10 över det svenska rekordet här vid sista sträckan kvar. Vi får se vad de kan lida oss här på avslutningen när Jonas Holmström nu avslutar för laget. Malmö på andra platsen, där hade vi en snabb sträcktid för Mattias Karlsson. Han simmar in på 1.45 och 47 och tog sitt lag till andra platsen. Och sen hade vi trea Neptun när nu Carl Gustav Gärni avslutar där efter att Simon Frank simmat sin sträcka på 1.50-65. Det är en spännande avslutning. Vi ska såklart också ha koll på Jönköping och där är det Victor Johansson som avslutar. Det är snart bara 100 meter kvar och vi kan väl konstatera att Helsingborgs avstånd är för stort. De har 3 SM-guld sedan tidigare i 25 meters passing. Nu är det väl dags att plocka hem det fjärde. Bakom dem har vi sen på andra platsen Malmö och Mats Westergren. Och i Malmös fall så kan vi berätta att de inte har tagit en medalj på den här distansen sedan 2006. Det är alltså 10 år sedan senast och det är väl på tiden nu att laget då ska ta sig upp på prispallen. Vi får se vad det landar på. Vi har i vart fall Helsingborg för Malmö och Jönköping på en tredje plats. Kommer upp, snart bara 50 meter kvar. Vi ser Holmström, vi ser Westergren och vi ser Johansson som 1, 2, 3. Och såklart ska vi titta till även juniorrekordet igen. Det är 7:10:31 som gäller. Snabbast i fältet, det är Holmström för Helsingborg. Kan vi väl redan nu utropa dem som svenska mästare. I laget hade vi Kristoffer Karlsson på övningssträckan, Jesper Björksson 2, Christian Kron 3 och avslutande gör nu Jonas Holmström. Tar laget upp till sitt fjärde SM-guld på 4x200 meter frisim i 25 meters passing. Och klockan stannar på 7:07:07. Och det, mina damer och herrar, innebär att vi har ett nytt svenskt